Hur gick det? Jag gjorde som vi bestämde. 4% sänkning. Toppen, var det min tur? Therese, jag är benhård. Det blir ingen höjning. Nej, så blir det. Nej, precis. För det här är nya Pontus, 2.0. Ja, det måste man ju inte säga både nya och 2.0. Det betyder ju samma sak. Jo. Och jag skojar. Jag ska ha 4%. Så vet jag att Lola gick ner med... 4%? Ja, tar jag hennes del också. 8% på utat och klart. Blir plus minus noll. Men blir det verkligen det? Inga män. Pontus. Okej, ja, då får jag ändra i avtalet här. Jag hade ju skrivit i en nolla. Oj, kör Tippex. Old school. Ja, hur skulle man annars göra? Ja, du har ju en skrivare.